och accepterar allt för en minut. Men tiden går som tiden gör i alla andra visor och på andra krogar runt i stan. Oavsett om Gunnar vill så ser Gunnar hur det ligger till. Så säger han, hör på mig ett slag. I'm listening to the sound of Gunnar. Vi måste ta oss upp på rätt köp. The sound of Gunnar. 3 små rätter och 2 öl. It's the sound of Gunnar. The sound of Gunnar. Och tjejerna från Sian säger tjup, tjidup, tjup, tjup, tjidubi-dubi, wow, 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 wow. Tjup, tjidup, tjup, tjup, tjidubi-dubi, wow, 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 wow. Och när Gunnar kommer åter så sitter du där och gråter. Så att cigaretten slocknar i din egen lilla sjuka hand. Och ur den tjocka röken ser du med röda ögon. Och en lögnare som också är en vänlig man. Jag always har. Så frågar du Gunnar om tillvarons hemligheter, om den enskildes kraft att ryckas upp. Och enligt Gunnar är till och med det mest perfekta livet det perfektande. Ganska som det löpis the sound of Gunnar. Vi måste ta oss upp på rätt köp. The sound of Gunnar. 3 små rätter och the world. The sound of Gunnar. It's the sound of Gunnar. Och brudarna från Burma sjunger tjup, tjidup, tjup, tjup, tjidubi-dubi, wow, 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 wow. Tjup, tjidup, tjup, tjup, tjidubi-dubi, wow, wow, wow,